Thank you.
Speed, precision, and strength. Hijack.
Vietnam, so there's the night shop. Nej, jag tror inte det. Nej, hur är det med det? Hur mycket spelar man till? Ja, då leder med ett mål. Hur mycket man spelar till? Alltså, men nu är det 3 gånger 20. Ja, men då är det bara 3 minuter kvar. Den andra perioden, men det är inte det. Sen är matchen slut. Hon är dålig. Jag kan inte få lite siffror. Double kill! Nej, jag måste inte. Det här är typ bara en minut faktiskt. Eller? Eller nannies. Ja, men kom igen. Hon ligger med puppy eyes och kollar på mig. Eller hon är en pappa. Nu kom någon som är mat i nannan i morgon då. Team destroy the turret. Oj, oj. Vad händer alla? Är det loppor? Nala. Nej. Gå lägg dig. Gå lägg dig. Gå lägg dig. Thank you.
någon typ fransk bil där och köper du det? Innebär den okej? Nej, man brukar bli på typ 500. Jaha, jaha. Vad roligt. Tror du inte ser vad du nu har försökt lära dig mitt spel och sa jag fattar inte ingenting. Payback va? Fick du lära dig den här eller? Ja, det där då. Det var smart mål. Jag fattar då. Käften, ängre. Du. Jag har inget samarbete, vi kan inte samarbeta med andra människor online. Request backup.
Ja, tjejen, jag har inte sitt. Jag har ingenting att ge dig. Det går till gå till någon annan nu. Ja, nu är du inte så glad när ingen har något att ge dig, va? Innan är alla dina bästisar, åh. Alla mina kompisar. Precis, de inte har något med dem, men sök. Men va? Hur i helvete? Men det värsta är när hon drar ner öronen så hon ser ut som en munk bakifrån. Du vet såhär, när de inte har hår på huvudet så har de bara hår runt om. Hej monkeys! Hej monkeys! Ni är nani! Jag är min nani! Det är nani. Hej nani! Blablablablablab! Kikla dig i armhålan. Vill du ha en fot, Nalla? Här får du en fot. Nej, det var inte gott. Nej, du tänker bara göra de här människorna. Jag tycker det är äckligt när man stoppar upp mot min röv. Men det gör hon ju inte. Men det är bara nära. Albin hälsade. Krya på det. Är det för att hon hade rosa hår? Vem? Nej, jag såg inte så. Nej, hon hade inte så. Helvete! Varför ska du färga håret rosa för? Inte. Jag gör det om du klipps alltså. Jag tror för att det går. Ja. Precis, precis därför. Det gör det då. Jag tror däremot inte att det hade blivit fint. Jag ser att jag tror inte du har gröst ut i kondet. Jag har haft rosa hår. Det är min. Fast jag menar som jag hade förut. Va? Ja, absolut, om du vill. Alla tyckte det var fint. Vem? Stoppe, det är fint. Om du skulle komma med en soppåse över ansiktet och tänka så skulle de säga att du är fin. Varför? För att du är fin. Ja, det är fin. Men det är inte så att jag skulle gå till Berkman och bara, åh, Berkman var ful du. Man gör inte så. Så du måste inte bara säga någonting annat? Ja, ja. Måste du på vad? Jag ska in på toa om det är okej. Hur länge ska du vara inne? Så kort tid som möjligt, jag vill titta på hockey. Jag vill duscha och kissa. Mm. Ja, det kommer inte så gott. Jag ska äta upp den. Ser du, ska du på toa? Nej va, om du var min hund då skulle jag döda chips varje dag. Då hade vi den fetaste hunden jag hade. Ja.
Så gott sista natten som 24-öring då? Ses imorgon? Nej, du är inte 25 när du vaknar. Det är inte för en halv... Fyra på eftermiddagen. Mamma vet inte om när jag är född. Fan, bra morsan. När är du född då? Det är förlossningens fortfarande. Nej, inte mamma. Godnatt, så gott. Ja, kom ihåg när du är född, snälla. Kom ihåg när jag hämtade dig. Du får en halv, fyra eller halv, fem på eftermiddagen. Vilket är det då? Det borde väl du veta, ska jag veta. Vet du för halv fyra och du får halv fem då? Någon är född 13-25. 13-25, det är du. 16. Du tar ju precis halv fem. Daniel! Vad gör du? Varför är du där borta? Viktor är född 03:34 eller något sånt där. Mamma snart är barn. Mamma. Varför är du där borta då, Daniel? Men Nalle är här. Thank you.
vill spela lång klubba och sen då klappa han till överskridskorna. Nej, inte utflytt. Tycker att det slår egentligen lite för hårt. Vill gå mot pucken där man träffar skridskorna. Vad är det? Inte. Det är bra,
Fick Daniel det? Va? Dit? Request back. My count.
Hinner hela vägen med en del av det här.
Vad är det, Victor? Nej, mitt spel kraschade. Så då kommer vi förlora såklart när vi borde vinna egentligen. Lyckades vinna ändå, pappa. Ja, hej. Jag trodde du inte skulle prata. Hallå. Ja, hör du mig? Nej.
faktiskt ska spela någon.